och välkommen till kökets baktips. Ligger du kanske i sängen just nu och börjar bli sjukt sugen på något gott? Ja, då har du hamnat helt rätt. Vi ska göra världens godaste fattiga riddare med hemmagjord rostad hasselnötskräm med mjölkchoklad. Jag har börjat med att rosta nötterna och de är klara så jag börjar med att ta ut dem på en gång. Ta bort lite av skalet från de här varma nötterna. Jag rostade dem på 170 grader i 10 minuter. Och att ha kvar lite skal ger ju sån här extra god karaktär till den här krämen. Och det som kommer hända är att jag kommer mixa nötterna med florsocker, vaniljsocker, kakao och olja. Och sen så kommer jag avsluta med att vända i lite mjölkchoklad. Sen är den klar! Jag har smält mjölkchoklad. Det gjorde jag i mikrovågsugn på högsta styrka men i bara 10-15 sekunders intervaller. Och så rörde jag emellanåt och det gör man för att inte chokladen ska brännas såklart. Vill man köra ett tvättsäkert kort så kan man annars smälta över vattenbad. Nötkräm, det är något som jag nästan är uppvuxen på. Vi hade det jämnt hemma. Och faktum är att alla våra vattenglas på 90-talet var gamla såna här nötkrämsburkar. Äter du inte upp all den här nötkrämen idag så går den utmärkt att ha kvar i burken i rumstemperatur en vecka eller i kylen i 3 veckor. Men tänk på att inte använda samma bestick om och om och om igen. Jag kommer köra på ganska tunna skivor till de här fattiga riddarna. För jag tycker att det är gott när de är frasiga. Och jag tänker nästan att man ska doppa i den här nötkrämen och liksom toppa med lite bär. Medan smöret smälter så kommer jag börja doppa de första mackorna. Och jag kommer steka 3 åt gången så att det inte blir för tajt i stekpannan. Mina är rätt tunna så de kommer inte ligga i smeten så länge. Men ju tjockare bröd du har, eller ju tjockare skivor som du gör, desto längre kommer de behöva ligga. Jag går i med riddarna i stekpannan när smöret har tystnat. Då vet man att det är tillräckligt varmt. Och man vet att de är klara när de har fått en sån här härlig gyllenbrun färg. Jag steker på ganska hög värme för jag vill hellre att de ska få mycket färg men fortfarande kunna vara lite saftiga inuti. Och steker på för låg, då kan det bli att de blir lite sega till och med. Man kan säga att det doftar just nu som en kombination mellan nybakta och kanelbullar och pannkakor. Så om ni inte var sugna innan så kommer ni vara det nu. Med hemmagjord mjölkchoklad och hasselnötskräm och lite hallon. Det blir ju inte godare än så här. Perfekt frukost på sängen. Eller varför inte en dessert på helgen? Prova ni där hemma, det är så gott. Receptet hittar ni på köket.se. Och jag önskar er en trevlig helg. Hej då!